att en ny video. Idag är Thomas med igen. Sibiro. Med Sibiro. Och vi ska köra Sibiro idag med. Jag kan inte köpa något vapen. Du får börja med noobvapnet. Tills jag dör. Vi kör 10 minuters video idag. Jag vet aldrig. För Thomas råkade pausa förra videon mitt i inspelningen. Så förresten har videon kommit upp idag. Ah, jag hatar dig. Kill by. Någon. Terroristerna vann. Såklart. Kanto terrorist win. B. SMG. Tog ett P90 där. Där, åh, cool. Ni kanske tycker det är fast. Jag måste ju bara... Var ligger en plant? Jag kan inte lägga den där. Där är plant! Va? Ja, jag är sämst på det här, alltså. Det här... Filmar du? Ja. Förresten. Tom, vi måste spektera den här, Thomas. Tror på någon i terrorist. Vårt team. Fan. Det där är en gäst. Det där, där ligger jag. Ja, det gör jag egentligen. Han skjuter. Han fick han. PVP. Terrorist vann. Vi vann. Yes. Haha. Han prickar honom i röven. Och nu kommer jag med sitt... PP. Åh, cool. Den där har jag haft. Den där har jag inte Phantom. Phantom, alltså det där var det där spelet som du spelade. Förra gången. Alltså förra filmen. Förra filmen, förra videon. Ja, men jag måste hitta någon plant. Där är en plant. Du fick han! Åh. Skill. Ta ett plan. Det går att ta ett plan. Sätt en plant. Jag kan inte, jag har inte råd. Nej! Ni vann ändå. Ja, vi vinner ju hela tiden så det är chill. Terrorist. Nu måste jag ta den. Undrar vad det här är. Jag kan inte så mycket. Undrar hur mycket jag har köpt. Hallå, jag ska ju ha heavy. Jag tar den. Jag kan inte mycket grejer om vapen. Du såg ju rank 10 i vad heter på det här förutsättet. Det sa jag förra videon. Ta honom, Thomas! Jag har full koll. Det ser inte ut som det. Vad fan, jag hatar det lika mycket. Stäng av chatten. Nej, det går inte, just det. Och ni som säger att... Ni kanske som är elaka kommentarer. Gör inte elaka kommentarer. Jag vill precis börja med YouTube-kanalen. Det är exakt. Jag vill exakt börja med det här. Vi var det igen! Här ligger bomben. Och det sprängs. Vi fick aldrig se. Och vilka ska du rösta på? Vi. Det som har längst. Den. Ja, det blir den! Det blir den! Jag har inte råd. Flashbang finns. Jag har inte råd med något.
Du har börjat, Thomas! Nej, jag skojar bara, jag skojar. Oj! Oj. Jag sa ju det. Den här banan finns i Arsenal. Är du? De har tagit den här från Arsenal. Arsenal har tagit den här från CBU, eller hur? Vi sa dem. Jo. Men varför? Jag vet inte. De kör flera bomber. Vill nog ta en CS liknande. Det är två stycken mot två. Döda personer. Det är en plantning. Jag måste ta den. Du kan läsa chatten också. Ja, hittar du. Men det är på engelska. Om du kan engelska kan du läsa den. Jag kan läsa den. Ja, jag hittar ingen. Kom fram nu. Är bara du kvar i laget? Oj, läskigt. Filet. Vi vann. Nej, de vann. Vi förlorade, menar jag. Ja, det var ju. Nu ska jag ha någon. Oh, vilket bra vapen alltså. Vänta, jag ska bara sätta kameran. Är det där att sätta kameran? Jag tvättar den. Tvätta? Ja, att det var smittspår när det var så damm och sånt. What the fuck? Hur kunde han? Han dog själv.